Så, Mohammad och Helena, hur ser arbetsmarknaden ut för mig som ungdom? Du har fantastiska möjligheter som ungdom att söka jobb. Du har Arlanda, du har hela Uppsala-Stockholmsregionen. Och vi liberaler verkar för att du som ungdom ska kunna söka jobb över hela världen. Vi är internationalister och tror på ett internationellt fält där du har möjligheter. Jag är inte bara politiker, jag är också företagare och anställer ganska många ungdomar. Så jag har erfarenhet av både och. Ja, men schysst. Men om man vill stanna kvar i Uppsala då? Ja, men då vill vi göra det billigare för företag att anställa ungdomar. Och sen är det så att det finns jobb för de allra flesta. Kanske inte drömjobbet direkt, men det som gör att man får in foten på arbetsmarknaden i alla fall. Eller starta eget. Mm.